Ja, vi ska dansa rumba. En fantastisk liten rumba-melodi och dans som heter Enchantment. Den dansen heter, eller låten heter Land of Enchantment. Landet av fördrollning. Vi kan dansa Enchantment. En dans på 32 steg, 4 stycken åter. Hela dansen igenom har man räknat på slow, quick, quick, slow. Quick, quick, slow. Det vill säga 1, 3, 4, 5, 7, 8, 1. Och så vidare. Vi tar väl den från början. Tyngden på vänster. Vi ska börja med en rumbabox. Vi ska gå i fyrtan. Lång steg fram på 1. Paus på 2. Steg in till. Eller steg åt sidan och in till på 3. 4. Lång steg bak på 5. Paus på 6. Sidan in till på 7. 8. Gör likadant i nästa. Men då vänder vi en kvart samtidigt. Så en kvart och steg fram på 1. Sida in till. Steg bak. Och sida in till. Det var de två första åttorna. Tredje åtta. Steg fram och kick. Bak och vänd. Så steg fram på 1. Kick på 2. Steg bak på 3. Steg bak på 4. Vänder en halv. Och tar ett steg fram på höger fot på 5. Sveper vänster fot i golvet på 6. Korsar över på 7. Och steg bak på 8. Vänder tillbaka en kvart över vänster axel på det första steget på ettan på slow. Paus på 2. Gungar höften på 3 och på 4. Vänder en kvart tillbaka åt höger på 5. Gör en paus på 6:an och avslutar dansen med step turn en halv på 7. Och dans färdig för att börja om med slow, quick, quick, slow, quick, quick i box. Vi tar det hela, den första vägen, för så här var inte längre så, den är bara på 32 steg, 4 stycken åter, men det ser åt alla fyra vägarna, enchantment. Så det var slow, quick, quick, slow, quick, quick, vänd en kvart, quick, quick, slow, quick, quick, och fram, kick, bak, bak, vänd, svep, kors, bak, vänd, kvart, höft, höft, kvart, och step, turn. På räkning tar vi den också innan vi tar lite musik. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1. Till musik så dansar vi Land of Enchantment. Eller vi, jag hoppas att ni dansar med där hemma i alla fall. Eller var ni nu befinner er någonstans. Ja, vill ni får gärna lämna en kommentar om var ni befinner er när ni dansar till de här. Det är alltid lite spännande att veta vad folk hittar på för någonting under tiden de dansar.
tillbaka mig om. I miss you so. Landet av förtrollning som heter New Mexico. She said come back, amigo. No matter where you